hälsning. Jag är faktiskt ingen huvud. I kväll ska sjunga om jag är bara lycklig när jag släpper fisar. Jag är bara lycklig när jag släpper min fis. Jag blir så lycklig när jag fisar. Det fladdrar till så gott i kalsongerna. Och sen kommer det doften efteråt. Ja, doften den kommer efter jag har släppt dem rakade. Och de blir alltid sura när det blir kväll. Så jag släpper mina fisar och jag är lycklig. Men morgonfisen är inte lika sur. Ja, jag släpper mig mycket när jag äter bönor. Så jag blandar bruna bönor med lite chili. Så släpper jag mig hela kvällen till morgonen grid. Och på morgonen luktar det inte äggen längre alls.